Op if nummer 23, verenigd funkun f, daar f of x is gelijk aan cox plus m, je ler at. Je har 2, krav har, eller begrensningar. Vi vet at f of x, vi skulle bestemma f ju. F of x är lika med kx. Att det är med m, det vill säga om vi har f av x plus 2, då har vi k multiplicerat med x, att det är med 2. Alltså det här är vår x nu då. Den är den. Att det är med m förenklar vi, har vi kx, att det är med 2k, att det är med m. Okej? Och då kan vi använda den här första kravet där då. Så har vi, jag kan skriva här. Så har vi f av x plus 2. Då har vi den här. Då har vi kx. Och där med 2k. Och där med m. Och sen subtraherar med f av x. F av x är kx. Och där med m. Så har vi kx, och där med 2k, och där med m, så där med kx, så där med m. Där. Och den här är 0, och den här är 0. Ja, just det. Vi skulle göra lika med 3 där. Så är lika med 3, så har vi 2k, är lika med 3. Så k är lika med, dividerar vi båda led med 2, så har vi 1,5. Då har vi k redan. Så har vi redan f av x är lika med 1,5 x plus. Den som vi letar efter är m bara nu då. Vi har ett till krav som vi har inte använt. Så vi kan väl använda den. Så det betyder att vi har 4, x och 4. Och sen vi har y som är 2m. Så f av x, så har vi 2m är lika med k. Då har vi 1,5 redan. Multiplicerar med x, det är 4. Och därmed m. Så har vi, om vi subtraherar båda led med m. Så har vi m är lika med 1,5 gånger 4 är 6. Här är vår funktion. F av x är lika med 1,5x multiplicerar med 6. Inte multiplicerar med 6. Och därmed 6.